I dagens avsnitt av Originalen på stan så träffar vi Linda. Linda berättar sin berättelse om varför hennes liv är som det är nu. Om hur livet har varit på behandlingshem. Om man får se en baksida som berör mig. Nu får ni vara med och se Lindas berättelse. Häng med Originalen på stan. Hej, jag heter Linda. Jag är 28 år. Kommer från Norrköping. Jag har 4 barn. Och en hund. Jag ska berätta min historia och förklara hur min situation ser ut nu. För det är så många som har frågetecken kring det. Och det sprids lite så här felaktiga uppgifter och det ena och det andra. Och så att det blir lite klarhet i saker och ting. Och kanske för myndigheterna och kanske vakna upp någon gång ur sina dvalor. För att det här doesn't work. Så vi inne i sjukhuset. 93. Och jag är uppväxt i min adoptivfamilj i Lindö. Med en adoptivsyster som adopterat från Brasilien. Och jag själv jag är född i Sverige, jag är svensk. Jag är rom ursprungligen från typ forna Jugoslavien och Albanien. Det är någon slags remix sådär. Men ja, jag kom till min adoptivfamilj när jag var 4 månader. Innan dess bodde jag i fosterfamilj tydligen. I don't know. Och det kan jag lägga till också. Min mamma var 13 år när jag föddes. Så, din riktiga mamma? Ja, så hon fick inte typ kvar mig för att, jag ska inte ens gå in på det för jag vet inte hundra. Men det är lite oklarheter där också. För att hon ville ha kvar mig men inte fick för. Vad jag förstått så har du sökt efter dina rötter, liksom vart du kommer ifrån. Och du hade du inte fått reda på utav dina föräldrar? Nej, alltså de undanhöll det mesta typ så här. Jag vet inte varför. Men jag har alltid vetat att jag är adopterad. Där bodde jag och min syster. Men när jag skulle börja 7:an precis så hittade jag så här gömda permar och mappar och så här adoptionspapper. Och där står det ju att jag är rom. Och bara, va? Det har de inte sagt. Och sen att min mammas namn och svenska personnummer. När de har hävdat att vi vet inte vad din mamma heter. Vi vet inte när hon är född. Alltså vi vet ingenting. Men här står det svart på vitt. Så ja, tillitsproblem, deluxe. Men visste du att du var född i Sverige? Eller visste du att du var adopterad ifrån? Alltså jag vet inte, jag kommer inte ihåg. Nej. Men de sa ju också bara alltid sådär att efter du föddes så blev också din mamma bor inte här utan hon blev utvisad. Men sen visade du sig att hon inte alls blev där utan att hon bodde i Hageby under typ större delen av tiden och i Katrineholm ibland och såhär utan att veta och typ. Ja, väldigt nära där jag, min svenska farmor och farfar bodde i Hageby liksom. Så jag var också ännu skevare. Ja. Och som sagt, våran situation, adoptionsgrejen, med att både barnet och föräldern bor i samma stad. Det var tydligen typ en på miljonen, alltså helt seriöst, ja. Sa de. Att det liksom är alltså i princip helt otroligt omöjligt. Men visst fan gick det ändå. Ja. Så. Och sen att liksom dina biologiska syskon så alltså liksom. Ja, jag kände ju igen min lilla syster till och med. Och jag bara, men det har jag ju sett. Det blir lekt med någon gång här. Och sen bara, va? Och det är min lilla syster. Och jag vet inte om att det är, ja, mina familjemedlemmar. Så det var ju väldigt så skevt. Och ganska stor så här, omställning. Ja. Mest för alla andra tror jag. För de också tyckte det var rörigt och så här konstigt. Men
Ja, jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag har typ förträngt hälften av de åren. Jag vet inte riktigt hur och varför, men det har råkat bli så. Men hur länge, när du träffade din mamma, riktiga mamma då, och hur länge har du träffat henne innan hon gick bort sen? Alltså, hon dog 2010 och jag träffade henne 2006 till 2007 typ första gången. Ja. Så vi fick ungefär 4 år. Ja. Så det var ju jävligt drygt. Och det är väl ganska bitter för egentligen. För det sjuka var ju att... var det samma år hon dog eller inte? Jo, det måste det ha varit. Jo, det var det. För jag sa det bara så... Så kolla nu mamma, snart fyller jag 18 år och då kan jag äntligen flytta hem till dig. Och då kan vi bo tillsammans och vara en familj. Hann vi med det? Nej. Jag fick inte. Det gick inte med. Nej, alltså efter mamma dog. Jag har brukat olika substanser sedan typ 12-årsåldern ungefär. Började så tidigt? Ja, jag var lite speciell. Nej, men så här. Vad var det då för något att börja med då? Cannabis. Mm. Och jag rökte väl bara det. Typ något år kanske. Nej, inte så länge. Vad ljuger jag för? Men sen provade jag lite så här, olika tabletter och lite sådär. Men det var inget för mig riktigt så. Nej. Så jag fortsatte ju röka. Jag hade ju uppehåll några gånger sådär, lite längre perioder, några månader sådär i taget, men sen rökte jag i princip enbart 2 år kanske max. Nej, knappt ens. Innan jag började med typ Subotex och sådär, eller började då som jag var försöka pundra den. Men alltså provade från början där och fastnade lite på det kanske. För det tog jag väldigt mycket för. Och var det ingen som reagerade då i skolan eller i hemma? Då? Jo, men inte på det sättet som de har gjort i äldre ålder. Vilket jag tycker är lite sjukt ändå. Med tanke på att jag hade aldrig LVU som omyndig. Jag fick LVU när jag var 19 år. Mm-hmm. Det är ganska pinsamt. Ja. För jag var så borde inte sätta ett LVM då. Nej, du är ingen riktig missbrukare. Du är psykiskt störd. Jaha, varför är jag där då? Jag har inte fått något svar på än idag. Nej. Men någonting var det ju. När man bad om hjälp och så här med missbruket och... sitt förflutna, trauman, tankar och allt det här. Nej, du är psykstörd så att det är inte där du behöver. Nej. Okej, visst. Sure bacon. Jag gick aldrig färdigt grundskolan. För det fick jag inte. För jag var avstängd flera tillfällen av diverse orsaker. Som vissa av er ute vet. De som vet. Men... och sen, jag hade varit helt drogfri i typ 3-4 månader. Och då bodde jag på Fyrby Lund. Ja. När det där fortfarande fanns. Och det började gå riktigt bra ändå. Och började gå i skolan igen. Och skötte mig drogfri. Och började må lite bättre. Ja. Och då kommer så och säger du ska flytta till ett HVB-hem. Behandlingshem. Vägrar du så tar vi LVU. Och bara, jaha, varför? Och som sagt så vägrade jag. Så skulle de ta ett LVU och låsa in mig och hota dem med. Så det var ju bara att ta sitt pick och pack och åka ut till något jävla helveteställe ute i skogen utanför Nora. Mm-hmm. Örebro typ. Och alltså kolla, jag får till och med rysningar bara att prata om det. Men på grund av den placeringen så är både jag och mina vänner från det stället totalt genomtraumatiserade och förstörda för livet. Vi alla har i princip samma trauma. Och ingen lyssnade på oss för vi var bara ett gäng jävla behandlings...
unga, vi var dampbarn, vi bara ville ha uppmärksamhet och det ena och det andra. Men om det bara var så, hur kunde det vara så att jag lyckades få Socialstyrelsen att reagera och hela HVB-hemmet är stängt? De har varit uthängda på Uppdrag granskning. Det finns googla artiklar om både kollektiv bestraffning och psykisk och fysisk misshandel, sexköp, alkohol och droger som personalen gav till oss tjejer, och det prostituerades och det kom pedofiler från hela Sverige för att ha sex med minderåriga, alltså under 15, vilket alla personalen var fullt medvetna om. Och innan jag flyttade dit hade jag druckit en gång. Jag var 16. Mm. Jag hade druckit en gång och blivit onykter. När jag flyttade dit så... De andra drack ju. Så då började jag också göra det. Och vi drack ju där, vi knarkade där. Så tyvärr så fick väl jag en del av de tjejerna som inte kanske gjorde någonting innan att börja. Men de mådde ju inte bra de heller där. Så... Och jag kommer ihåg det här så fucking väl. De säger när jag flyttat dit, jag var okej, shit, vad fuck ska jag göra här ute i skogen? Sen kom fredagen. Ni kan ta 1:30 bussen hem från Örebro i natt om ni vill. Jag bara kollar på dem och bara... Så här sent har jag typ aldrig fått vara ute annars om jag inte rymde eller gjorde något. Så jag bara... Fan, soft. Så då, alltså, det var ju så... Ja, det var så osunt. Ja. Och som sagt, en manlig personal som vi typ såg som våran pappa där i princip. Och tyckte jättemycket om. Han hade ju ett förhållande med en tjej vi bodde med. Och jag och min bästa väninna där typ täckte upp för dem och deras tillfällen hela tiden. Medvetet och undermedvetet. Och det fattade vi inte då, men det har ju hemsökt oss ganska rejält. Ja. Och vissa andra saker som hände där. Hon vaknar på nätterna och bara vrålar och typ mardrömmar. Så hade jag dagligen i 1,5 år efter det. Och det är typ så jag får nu också, på grund av trauman. Och det är därför jag inte sover så ofta. Det är lite speciellt. Mm. Och sen som sagt då... Jag lyckades få dit Socialstyrelsen och vi samlade bevismaterial och allting och de bara kollade och bara gapade typ och bara, men vadå? Det här har ju pågått under över ett års tid. Vi bara, ja, vi har ringt våra soshandläggare flera gånger i veckan, men det är ingen som tror på oss. Inte våra föräldrar, inte sos, ingen. För vi är bara behandlingshemsbarn. Och sen har jag ju fått offentlig och alltså officiell ursäkt från barn och ungdom, SOS här i Norrköping, gamla handläggarna. Och typ de böla och bara, så förlåt, och vi visste inte. Och bara, vi skulle lyssnat på dig. Och bara, ja, men det är lite sent nu, jag är redan pajad. Så tack vare det och dem så blev det bara värre. Och gick in i värsta depressionen och försökte ta livet av mig flera gånger. Och blev diagnostiserad med bipolär sjukdom och Aspergers syndrom var det då. Och då var jag 17 och borderline, men den kunde de inte skriva ut för att jag var under 18. Jag fattar inte riktigt. Jag för att jag var så där på armarna. Du har ju väldigt mycket. Ja, alltså de syns väl inte så mycket nu, tänker jag, men det ser lite annorlunda. Ja, alltså de är ju väldigt alltså blekta nu. Men ja. Ja. Det jag har fått sy här. Vart är det mer? För här höll jag på att skära av hela tummen och böjsenan. Det var 0,5 millimeter ifrån. Ja. Jag har på båda armar. Men här ser man inte så mycket alls längre. För de har bleknat jättemycket. Båda armar. Båda benen. Ja. Typ så, jag var typ så. Och det är inte bara för att det var coolt att vara emo, utan jag har inte mått så bra. Jag har inte fått så bra. Och sen, eftersom det alltid var fel på mig och ingen annan, det var ju bara jag som var störd i huvudet, så
så skulle jag ju tvångsmedicineras med diverse olika konstiga preparat som man inte bör ge någon, och speciellt inte barn. Så blev jag ju helt, inte känslokall, men jag blev som på en linje, brukar jag försöka förklara. Det var varken svart eller vitt, det var bara grått. Ja. Du kände ingenting. Du var bara likgiltig inför allt. Och det gjorde att man började ta ännu mer grejer, starkare saker. Just to feel something. Ja. Alltså, så att det, ja, det blev ju som bara en ond cirkel utav det hela. Mm. Och sen nu när jag är hemlös dessutom och alltså äter någon gång i veckan när jag kan eller får och så här, och har tillgång till exempel. Så att det är bara jävla tur, alltså tacka Gud, alltså verkligen att jag inte har blivit sjukare. Men har du så hemlös, när var du hemlös då? I våras. På grund av en incident där jag blev indragen i ett typ av drama, kan man väl säga, bara enkelt förklarat. Och var frihetsberövad under ett par månader. Men blev i princip helt friad från det sen i tingsrätten. Men i hovrätten så blev det något helt annat. Trots att det även står i domen som ni kan beställa på, vad heter det? Tingsrätten. Ja, antingen i tingsrätten, hovrätten eller på det här Lexbase eller vad heter det. Vad som helst. För det är så jävla många som tror att jag ljuger och hittar på och försöker försköna sig. Nej, det står svart på vitt. Det finns foton, det finns i förhörsrum. Allt finns. De har inga bevis. Jag har inte gjort det som påstås att jag har gjort. Vilket de förstod i rätten. Och i häktet också. Men hovrätten såg på det annorlunda på grund av andra personer som jag hade umgåtts med och hade relationer. Mm. På grund av deras, vad säger man då? Ja, på grund av deras namn eller säg så. Mm. Inget så här, men ja. Och redan dag 2 i arresten så sa jag till att jag måste prata med socialtjänsten, för hur ska jag göra med min hyra om jag blir kvar här? Nej, men det löser vi, det löser sig. Det var det enda jag fick höra under 3,5 månad. Då när jag väl fick ringa till min hyresvärd så, nej men det är lugnt, det är allt lugnt, det är lugnt. Så blev jag frisläppt. Oj, du ska bli vräkt. Jaha, och vad gör jag nu då? Så jag hade väl kommit ut, jag var kanske hemma, alltså ut en vecka. Och sen trillar kronofogdspapperna in och knackar på dörren och att avhysning och hej och hopp. Sen stod jag där på gatan. Och ja, och då har jag försökt aktivt under 3,5 månad att få tala med ekonomiskt bistånd. När jag väl fick ringa till dem så säger de, har du tillgång till mobilbank i det? Nej, Gunn-Britt, jag sitter häktad med fulla restriktioner. Kanske har fan att jag inte har tillgång till mobilbank i det. Jag får inte ens ringa er egentligen. Och då sa de bara, nej, vi kan inte hjälpa dig då. För att du måste ha bank i för att göra en elektronisk ansökan. Ja. Hur har det gått för dina barn? Hur har det gått då? Jag vet inte riktigt. Jag vet ju vad, alltså, vilka personer som de är placerade hos. Ja. Men jag har inte fått prata med mina barn på över ett halvår. Nej. Och jag har inte riktigt fått en förklaring till varför heller. Jag fick även godkänt under häktningen att ha regelbundna videosamtal med barnen. För enligt socialtjänsten så ska ju barnens bästa vara i fokus. Barnperspektivet. Mm. Det skiter så fullständigt i. De gör som de behagar och det som passar deras plånböcker. Inte vad som är bäst för mina barn eller någon annans barn, tyvärr. Men hur ska de förstå det? Ja. När de inte ens fått se mamma eller prata med mig. Och de, alltså SOS har ju motarbetat mig i, under 6 års tid. Mm. Vilket är ganska, väldigt jävla bedrövligt. Med tanke på att bara för att jag själv förekom hos socialtjänsten redan innan jag var född. Mm.
På grund av min mamma och deras situation och hej och hopp, hej och hopp. Så är det väl klart som fan att mina barn ska råka ut för samma jävla skit. Men liksom om du skulle få möjligheten liksom efter du kommer sitta av det straffet då. Om du skulle få möjligheten liksom skulle du satsa på att bli helt drogfri då? Ja men självklart. Alltså, ja, någon gång alltså det skulle för jag känner som sagt jag då som har varit nu ensamstående fyrbarnsmamma under flera år och bara kämpat och slitit själv med kroniska besvär och massa operationer, inläggningar. Jag har gjort allting själv och känt att jag måste överprestera något enormt just på grund av att jag är bedömd på grund av mitt förflutna, på grund av min bakgrund, på grund av mitt etniska ursprung. För det, alltså hajar ni att det står i papperna. Vi har oro för Lindas barn och framtida hälsa och utveckling på grund av mammas romska ursprung.